matchen är igång. Det är Bollnäs som börjar med bollen och ja, det är en häftig match vi har framför oss. Och kliver på tätt på Erik Pettersson och inte ger honom möjlighet till att ta ett bra avslut. Broberg då, kolla på Joel Broberg som ger Villa Lidköping ledningen med 1-0 i den sjätte matchminuten. Ja, ett väldigt, väldigt vackert mål. Joel Broberg, han är stark i den situationen, tar sig igenom på ett väldigt, väldigt bra sätt. Och bryta på ett schysst sätt i och med att han redan har läst avpassningsvägen. Och då blir det sällan fult. Här är det bra spelat och det är läge för 2-0 Villa Lidköping, Tim Persson. Ja, det är ett otroligt fint spel av Villa Lidköping. Det går så fort när de flyttar bollen. Här kommer skottet långt bak och då sitter den från Martin Hammarberg. Matchminut 34. Gör nummer 24 Martin Hammarberg 3-0 för Villa Lidköping. Skottet till Erik Pettersson. Och gör bollen sitt första i matchen för 1-3. Riktigt bra träff Erik Pettersson. Återigen ändå bra rus av Villa. De kommer ut på Erik. Den här är lite för snabb och kan träffa den. Ta ett ledande ansvar direkt som 19-åring i ett topplag. Utan man får växa. Sävström har varit ruggigt bra i starten på den andra halvleken. Karlsson har öppet mål. Men kolla på Erik Persson som får göra en jätteräddning. Det höll på att straffa sig rejält. Men får se från hörna. Skottet av vilken träff han får på Andreasson. Och Villa Lidköping utökar sin ledning till 4-1. Det andra hörnmålet för deras del i matchen. Ja, det är en jätteträff alltså. Det är rakt upp i nättak igen. Broberg tar sig ut till höger och skickar den där stenhårt i den bortre gaven. Och då har Villa Lidköping punkterat det här när man gör 5-1. Ja, det är inget att säga om matchen. Matchen kommer att gå till Lidköpings favör. Skottet från Sadakov och då är det 2-5. Viktigt mål för Bollnäs. Också känna att man kan göra mål på de här fasta situationerna. För det är... De har haft mycket lägen och nu fick de hål. Hemmelainen, det här är bland det sista som händer i matchen. När Hemmelainen går ut i... höger skottläge och där blåser Jonas Kandell av den här matchen. Villa Lidköping vinner med 5-2 och gör ett ryck i tabelltoppen. Och varför vinner Villa Lidköping idag? Villa Lidköping är mer kliniska än vad Bollnäs är idag.